Ja, hallo, det är psykolog Adamsson, Sankt Eriks. Ja, hej, hej, hej. André Burström. Ja, han har varit min patient för 3 år sedan, tror jag. Han har rymt. Oj då. Information. Ja, givetvis så ska ni få den information ni behöver. Ja, just det. Men du, då ska jag ta och leta rätt på hans journal så får jag återkomma. Imorgon bitti är du tillbaka. Ja, just det. Ja, men det är jättebra det. Men du, jag bedömer ju André. Och jag kommer ihåg att han var rätt så farlig för allmänheten. Så ni får nog försöka hitta han snabbt. Ja, det är gott. Ja, det gör vi. Precis på morgon. Tack, tack. Hej.
Ja, hej hej. Thomas Adamsson här på Sankt Eriks. Ja, vi pratade så vid igår. Du, har ni hittat André? Inte? Jag funderat lite här på hans fall, och det var ju så att André var ju väldigt besatt av medeltiden och pesten under 1400-talet. Ja. Och han trodde han var släkting till den kända pestdoktorn Giovanni da Ventura från Pavia i Italien. Pestdoktorn? Ja, pestdoktorn, det kallades de ju för som försökte bota alla från pesten under medeltiden. Ja, just det. Mm. Men jag vet att han lyssnar ju aldrig på sitt namn André Burström, utan när jag förde samtal med han så var jag nästan tvungen för att få något samtal att kalla honom Giovanni da Ventura. Ja, just det. Men jag vet att han också mumlar någonting om en hamn och verkstad. Men vad det var, det vet jag inte. Det kom vi aldrig in på. Men då skickar jag över de här journalerna till dig då, under dagen. Ja, det är gott. Ja, tack. Tack. Hej. Oh, Lucian.
André? Det är jag, Adamsson. Kommer du ihåg mig? André? Ta det lugnt. Jag vet att du försöker rädda de här människorna med att smitta dem ännu mer. Och jag hoppas verkligen inte att du har gjort det. André, nu gör vi så här. Du bara backar lite. Sätt dig ner bara. Så ska jag ringa ett samtal, okej? Okay? Ska vi göra så, vän? Ja. Okej. Okay.